Ja, titta, nu kör vi. Hoppas det går bra då. Nej, hon som är den. Ja, hon äger den lilla hunden där. Och jag tyckte hon missade. Nu blev hon diskad. Slarv, Malin. Jag slarvade också, så jag ska inte säga något. Men... Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vet ni vad som hände där? Och där. Och där. Den blev diskad. Ja, den blev diskad.